En mann som var så levande upptagen av sin samtid och som ville snacka om allt. Allt hade han lust till att prata om. Han kom väl i skav för att tråkka som på tärne. Och han kom väl lågstund om i skav för att vara lite urättvis. Ja, det är nog så. Och det var ju inte så länge Milon Kvargon kallade han för en skandalskribent. För han talade ofta bent fram om många av de händingarna i huvudstaden som de andra helst ville löjna eller dölja bort. Och han skrev också kvast och öppet. Och när det ser trömmes på färaminne så var det med rätte många som var missnöjda med det han skrev om gröten på grut. Ändå han tydligt säger ifrån att kona hade båt han annan och det som de räknar för bära mat. Men han själv bara må få gröten på grut. Men när det har kommit så mycket fram så tror jag nog helst det skrivs sig ifrån att Botten Hansen i sin melding av Färaminne nettopp drog fram det kapitlet och det kom in i läseböcker. Således att det har kommit att spela en mycket större roll än det egentligen började. Och det han skriver om Håkenstaden, det tror jag hänger nog samman med hans uvilje emot att halda på allt för man gamla utlevde ting. Och han säger ellers klart och grejt ifrån att Håkenstaden var en klok och välrönd och man som hade läst mycket. Och särskilt rosar han att han i all sin färd på Stortinget var norsk bonde och bruka målet sitt.